Hej och välkommen till Jenny Nyström-utställningen. Jenny Nyström föddes i Kalmar 1854. Vi kanske känner henne mest med sina illustrationer av årets alla högtider. Ja, det är påsk och det är midsommar, jul och nyår. Dessa skapades som bonader och vykort och skickades över hela Sverige. Hon nämns ofta som tomtens mamma. Och med all rätt, för det var hon som har gett oss den julklappsutdelande tomten. Men Jenny var så mycket mer än så. Hon var akademiskt skolad, hon var prisbelönt konstnär, hon var ensam familjeförsörjare. Och detta i en tid då kvinnor helst skulle hålla sig hemma och vara maka och mor. Och som konstnärinna, ja, var det svårt att hålla sig jämna steg med de manliga konstnärerna. Jenny Nyström flyttade in i en våning på Tegnérgatan i Stockholm med sin man Daniel Stopendal. Och där skapade hon sig sin ateljé i parisisk stil. I ett reportage från tidningen Idun 1889 så står det att läsa om det unga parets charmerande hem. Och då särskilt fru Nyström Stopendals fulländade ateljé. Modern och lyxig.